beredd. Föregående ryttare 4 fel, tiden 58.55. Kommer in, varför är det så att vissa inte välkomnas in till vår blå till att fest är det där kommer fri. Vi är välkomna in ensam kommande, har man det stående. Rik sur, fattig, fin, krypande, gående. Listan nu stående, jalla, jalla. Jag bevattnar blåsippan och ger det till alla. Alla ska med. 1, 2, 3, allé. Åsa, varsågod och rid. Jenny Provins, Holmtebodan, Friskogslottens ryttarförening är välkommen in. Sen håller startnummer 1 sig beredd. Föregående ryttare 8 fel på hinder.